Tjena! Jag skulle bara vilja säga att jag är med i Lucendos Portal-serie på hans kanal då alltså. Så om ni skulle vilja se en Portal-serie så kan ni klicka på länken i beskrivningen. Så ses vi där helt enkelt. Så ja, kolla in den. Ja, det var det jag ville säga. Så ja, hej då!